Dor. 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 Lagn. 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 Låna. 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 Galen. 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 Mynt. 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 Tunn. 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 Fånga. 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 Kärlek. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Runda. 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 Dörr. Dörr. Lögn. Lögn. Låna. Låna. Galen. Galen. Mynt. Mynt. Tunn. Tunn. Fånga. Fånga. Kärlek. Kärlek. Ring upp. Ring upp. Runda. Runda. Dö. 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 Måla. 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 Passera. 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 Meddelande. Meddelande. Meddelande.
Meddelande. Skede. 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 Axel. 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 Hjälp. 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 Botten. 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 Mormor. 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 Färsk. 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 Dö. Dö. Måla. Måla. Passera. Passera. Meddelande. Meddelande. Skede. Skede. Axel. Axel. Hjälp. Hjälp. Botten. Botten. Mormor. Mormor. Färsk. Färsk. Både. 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 Steg. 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 Snabb. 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 Runt. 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 Söt. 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 Baka. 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 Simma. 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 Förlåt. Förlåt.
Förlåt. Förlåt. Mot. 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 Kort. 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 Både. Både. Steg. Steg. Snabb. Snabb. Runt. Runt. Söt. Söt. Baka. Baka. Simma. Simma. Förlåt. Förlåt. Mot. Mot. Kort. Kort. Långsam. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Get. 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 Fabrik. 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 Farfar. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Volleyboll. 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 Suddgummi. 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 Hungrig. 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 Tala. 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 Långsam. Långsam. Använda sig av. Använda sig av. Get.
Get. Fabrik. Fabrik. Farfar. Farfar. Ha på sig. Ha på sig. Volleyboll. Volleyboll. Suddgummi. Suddgummi. Hungrig. Hungrig. Tala. Tala. Plocka. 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 Gym. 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 Seger. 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 Hata. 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 Prova. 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 Bröst. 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 Lång. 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 Vilja. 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 Orm. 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 Ledsen. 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 Plocka. Plocka. Gym. Gym. Seger. Seger. Hata. Hata. Prova. Prova. Bröst. Bröst. Lång. Lång. Vilja. Vilja. Orm. Orm. Ledsen. Ledsen.
cykel, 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 hjälte, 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 hjälte. Av. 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 Innan. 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 Sluta. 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 Bro. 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 Sitta. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Göra. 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 Drake. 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 Cykel. Cykel. Hjälte. Hjälte. Av. Av. Innan. Innan. Sluta. Sluta. Bro. Bro. Sitta. Sitta. Tycka om. Tycka om. Göra. Göra. Drake. Drake. Håll. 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 Fråga. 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 Byxor. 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 Gråa. Gråa. Gråa.
gråa, väska, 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 kjol, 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 vita, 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 steka, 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 brorsan, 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 grön, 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 håll, håll, fråga, fråga, byxor, byxor, gråa, gråa, väska, väska, kjol, kjol, vita, vita, steka, steka, brorsan, brorsan, grön, grön, våt, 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 björn, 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 bra, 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 groda, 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 brandman, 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 hål, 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 på, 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 leende, leende,
Leende. Leende. Stark. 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 Anka. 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 Våt. Våt. Björn. Björn. Bra. Bra. Groda. Groda. Brandman. Brandman. Hål. Hål. På. På. Leende. Leende. Stark. Stark. Anka. Anka. Näsa. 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 Post. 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 Nu. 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 Fot. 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 Myra. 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 Hoppa. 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 Kontanter. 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 Häftigt. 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 Blåsa. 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 Säga. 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 Näsa. Näsa. Post. Post. Nu.
Nu. Fot. Fot. Myra. Myra. Hoppa. Hoppa. Kontanter. Kontanter. Häftigt. Häftigt. Blåsa. Blåsa. Säga. Säga. Växa. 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 Klar. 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 Behöver. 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 Godis. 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 Stolthet. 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 Svår. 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 Ensam. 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 Minne. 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 Ha. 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 Mycket. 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 Växa. Växa. Klar. Klar. Behöver. Behöver. Godis. Godis. Stolthet. Stolthet. Svår. Svår. Ensam. Ensam. Minne. Minne. Ha. Ha. Mycket. Mycket.
får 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 resa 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 skal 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 betala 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 springa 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 rena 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 blomma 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 brun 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 fattig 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 tacka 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 får får resa resa skal skal betala betala springa springa rena rena blomma blomma brun brun fattig fattig tacka tacka arg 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 snabbt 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 läsa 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 vatten vatten vatten
Vatten. Kläder. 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 Slips. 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 Ton. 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 Falla. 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 Hacka. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Arg. Arg. Snabbt. Snabbt. Läsa. Läsa. Vatten. Vatten. Kläder. Kläder. Slips. Slips. Ton. Ton. Falla. Falla. Hacka. Hacka. Ha kvar. Ha kvar. Besök. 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 Förstå. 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 Förmögenhet. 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 Gryta. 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 Middag. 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 Gråta. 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 Hund. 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 Läkare. Läkare.
Läkare. Läkare. Jaga. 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 Törstig. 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 Besök. Besök. Förstå. Förstå. Förmögenhet. Förmögenhet. Gruta. Gruta. Middag. Middag. Gråta. Gråta. Hund. Hund. Läkare. Läkare. Jaga. Jaga. Törstig. Törstig. Sätta. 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 Träffa. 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 Resten. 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 Rädsla. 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 Räv. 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 Fjäril. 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 Sax. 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 Komma. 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 Penna. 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 Sätta. Sätta. Kock. Kock. Träffa.
Träffa. Resten. Resten. Rädsla. Rädsla. Räv. Räv. Fjäril. Fjäril. Sax. Sax. Komma. Komma. Penna. Penna. Potatis. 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 Fylla. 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 Skratt. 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 Anlända. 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 Bära. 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 Peppar. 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 Blåsigt. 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 Hud. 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 Hög. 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 Delfin. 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 Potatis. Potatis. Fylla. Fylla. Skratt. Skratt. Anlända. Anlända. Bära. Bära. Peppar. Peppar. Blåsigt. Blåsigt. Hud. Hud. Hög. Hög. Delfin. Delfin.
Måltid. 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 Bröd. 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 Tå. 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 Ringa. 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 Nötkött. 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 Gaffel. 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 Kanin. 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 Kropp. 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 Hemlighet. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Måltid. Måltid. Bröd. Bröd. Tå. Tå. Ringa. Ringa. Nötkött. Nötkött. Gaffel. Gaffel. Kanin. Kanin. Kropp. Kropp. Hemlighet. Hemlighet. Ha sönder. Ha sönder. Arm. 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 Leva. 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 Se. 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 Elefant. Elefant. Elefant.
Elefant. Tand. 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 Öga. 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 Tjock. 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 Ner. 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 Fisk. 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 Arm. Arm. Leva. Leva. Se. Se. Elefant. Elefant. Tand. Tand. Öga. Öga. Tjock. Tjock. Ner. Ner. Fisk. Fisk. Göra. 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 Torr. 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 Jacka. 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 Tidigt. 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 Älskling. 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 Promenad. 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 Kall. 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 Mänsklig. Mänsklig.
Mänsklig. Mänsklig. Blå. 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 Så. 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 Göra. Göra. Torr. Torr. Jacka. Jacka. Tidigt. Tidigt. Älskling. Älskling. Promenad. Promenad. Kall. Kall. Mänsklig. Mänsklig. Blå. Blå. Så. Så. Kniv. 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 Mygga. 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 Gammal. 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 Döda. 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 Bakom. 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 Par. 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 Skrika. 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 Dotter. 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 Sköldpadda. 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 Frukost. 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 Kniv. Kniv. Mygga. Mygga. Gammal.
gammal, döda, döda, bakom, bakom, par, par. Skrika, skrika. Dotter, dotter. Sköldpadda, sköldpadda. Frukost, frukost. Nacke, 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 lim, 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 lim. Efter, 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 efter. Öra, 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 öra. Stå, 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 stå. Väder, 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 väder. Anteckningsbok, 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 anteckningsbok. Lätt, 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 lätt. Borsta, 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 borsta. Äpple, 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 äpple. Nacke, nacke, lim, lim, efter, efter, öra, öra. Stå, stå. Väder, väder. Anteckningsbok, anteckningsbok. Lätt, lätt. Borsta, borsta. Äpple, äpple.
Kyckling. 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 Blod. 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 Igen. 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 Farbror. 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 Ge. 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 Dålig. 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 Ris. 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 Vakt. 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 Dyr. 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 Familj. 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 Kyckling. Kyckling. Blod. Blod. Igen. Igen. Farbror. Farbror. Ge. Ge. Dålig. Dålig. Ris. Ris. Vakt. Vakt. Dyr. Dyr. Familj. Familj. Tumme. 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 Tå. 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 Varm. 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 B. B. B.
B. Samla. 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 Rök. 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 Vegetabiliska. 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 Knä. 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 Följ. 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 Kök. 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 Tumme. Tumme. Tå. Tå. Varm. Varm. B. B. Samla. Samla. Rök. Rök. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Knä. Knä. Följ. Följ. Kök. Kök. Punkt. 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 Golv. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Skriva. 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 Mus. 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 Spela. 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 Höger. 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 Hitta. Hitta.
Hitta. Hitta. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Studie. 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 Punkt. Punkt. Golv. Golv. Känna till. Känna till. Skriva. Skriva. Mus. Mus. Spela. Spela. Höger. Höger. Hitta. Hitta. Lära sig. Lära sig. Studie. Studie. Armbåge. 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 Vän. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Klocka. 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 Stor. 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 Läsa. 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 Enorm. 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 Bära. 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 Ursäkt. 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 Muskel. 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 Armbåge. Armbåge. Vän. Vän. Kolla på.
Kolla på. Klocka. Klocka. Stor. Stor. Läsa. Läsa. Enorm. Enorm. Bära. Bära. Ursäkt. Ursäkt. Muskel. Muskel. Inbjudan. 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 Fängelse. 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 Lära. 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 Tvätta. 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 Svag. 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 Linjal. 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 Ung. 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 Lärare. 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 Sälja. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Inbjudan. Inbjudan. Fängelse. Fängelse. Lära. Lära. Tvätta. Tvätta. Svag. Svag. Linjal. Linjal. Ung. Ung. Lärare. Lärare. Sälja. Sälja. Stanna kvar. Stanna kvar.
Avsluta. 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 Äta. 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 Dal. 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 Bomba. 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 Sova. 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 Frånvarande. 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 Rösta. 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 Sur. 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 Molning. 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 Bild. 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 Avsluta. Avsluta. Äta. Äta. Dal. Dal. Bomba. Bomba. Sova. Sova. Frånvarande. Frånvarande. Rösta. Rösta. Sur. Sur. Molning. Molning. Bild. Bild. Bakåt. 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 Tärningar. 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 Små. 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 Skjorta. Skjorta. Skjorta.
Skjorta. Ben. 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 Fotboll. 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 Dansa. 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 Köpa. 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 Sylt. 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 Fröken. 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 Bakåt. Bakåt. Tärningar. Tärningar. Små. Små. Skjorta. Skjorta. Ben. Ben. Fotboll. Fotboll. Dansa. Dansa. Köpa. Köpa. Sylt. Sylt. Fröken. Fröken. Prata. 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 Polis. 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 Lektion. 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 Bra. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Sjuksköterska. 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 Levande. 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 Lyssna. Lyssna.
Lyssna. Lyssna. Äta. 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 Examen. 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 Prata. Prata. Polis. Polis. Lektion. Lektion. Bra. Bra. Njut av. Njut av. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Levande. Levande. Lyssna. Lyssna. Äta. Äta. Examen. Examen. Gris. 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 Tillbaka. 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 Bok. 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 Go. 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 Klassrum. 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 Häst. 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 Baseball. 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 Räkna. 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 Glädje. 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 Tandläkare. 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 Gris. Gris. Tillbaka. Tillbaka. Bok.
Bok. Gå. Gå. Klassrum. Klassrum. Häst. Häst. Baseball. Baseball. Räkna. Räkna. Glädje. Glädje. Tandläkare. Tandläkare. Kvinna. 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 Växla. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Billig. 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 Närvarande. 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 Färg. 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 Flyga. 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 Socker. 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 Lejon. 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 Skära. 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 Kvinna. Kvinna. Växla. Växla. Skaffa sig. Skaffa sig. Billig. Billig. Närvarande. Närvarande. Färg. Färg. Flyga. Flyga. Socker. Socker. Lejon. Lejon. Skära. Skära.
Stövlar. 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 Moster. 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 Ansikte. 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 Vänta. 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 Tryck. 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 Svart. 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 Tillsammans. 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 Oroa. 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 Djur. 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 Kust. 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 Stövlar. Stövlar. Moster. Moster. Ansikte. Ansikte. Vänta. Vänta. Tryck. Tryck. Svart. Svart. Tillsammans. Tillsammans. Oroa. Oroa. Djur. Djur. Kust. Kust. Chef. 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 Tror. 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 Skrivbord. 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 Vild. Vild. Vild.
Vild. Tallrik. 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 Gul. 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 Ön. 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 Jobb. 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 Flytta. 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 Låg. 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 Chef. Chef. Tror. Tror. Skrivbord. Skrivbord. Vild. Vild. Tallrik. Tallrik. Gul. Gul. Ön. Ön. Jobb. Jobb. Flytta. Flytta. Låg. Låg. Kontrollera. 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 Fläsk. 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 Barberar. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. I. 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 Mor. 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 Trädgård. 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 Ut. Ut.
Ut. Ut. Skog. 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 Stol. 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 Kontrollera. Kontrollera. Fläsk. Fläsk. Barberar. Barberar. Gifta sig. Gifta sig. I. I. Mor. Mor. Trädgård. Trädgård. Ut. Ut. Skog. Skog. Stol. Stol. Mun. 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 Studerande. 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 Smutsig. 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 Hård. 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 Sjuk. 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 Beröm. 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 Mage. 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 Dra. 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 Lilla. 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 Ljuv. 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 Mun. Mun. Studerande. Studerande. Smutsig.
Smutsig. Hård. Hård. Sjuk. Sjuk. Beröm. Beröm. Mage. Mage. Dra. Dra. Lilla. Lilla. Ljuv. Ljuv. Strumpor. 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 Ful. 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 Dryck. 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 Sjunga. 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 Mjölk. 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 Nej. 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 Mat. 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 Dröm. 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 Mode. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Strumpor. Strumpor. Ful. Ful. Dryck. Dryck. Sjunga. Sjunga. Mjölk. Mjölk. Nej. Nej. Mat. Mat. Dröm. Dröm. Mode. Mode. Koka upp. Koka upp.
Sväng. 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 Kör. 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 Ägg. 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 Skicka. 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 Hoppas. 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 Katt. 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 Smörgås. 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 Schema. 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 Gå. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Sväng. Sväng. Kör. Kör. Ägg. Ägg. Skicka. Skicka. Hoppas. Hoppas. Katt. Katt. Smörgås. Smörgås. Schema. Schema. Gå. Gå. Tvärs över. Tvärs över.